Hörrni, riktigt spännande. Igår släppte jag ett avsnitt av Kusligt, Rysligt och Mysigt där en lyssnare får läsa upp sin berättelse. Och idag släpper jag ett till avsnitt där det kommer en till sån från en annan lyssnare. Och det här segmentet älskar jag, för jag tycker att det blir så mycket najsare när personen som har upplevt det själv får berätta. Och det tror jag att många lyssnare kommer tycka också. Så att gå in där poddar finns helt enkelt. Sök på Kusligt, Rysligt och Mysigt och lyssna på gårdagens avsnitt. Jag tror du kommer gilla det. Och så råkar det även vara som så att ikväll så kommer det en ny video på kanalen där jag talar lite om det här hela dramat som har varit med lokal och hela prylen. Du vet han, den här tjejen som anklagar Joakim Lundell för övergrepp och hela alltet och allt det där talar om det på kanalen. Så in på kanalen ikväll, jag kommer rulla det upp här när jag har videon så ni får se det, men ha det check. I min story typ igår, eller när det nu var, så sa jag i alla fall att om man vill ha sin historia berättad, om man har upplevt något läskigt eller sådär och vill ha den med i min podd, så skulle man DM mig för mer info. Och då var det många som skickade sina långa historier, och det är jag jättetacksam för. Men hela idén är att ni ska läsa upp det själva. För att det nya segmentet går liksom ut på att en lyssnare i varje avsnitt får läsa upp sin upplevelse helt enkelt i början av varje avsnitt. Så att vill man ha med sin historia, den får vara hur lång eller hur kort man vill, då gör man helt enkelt så att fan, salivbubbla halsen nu. Då gör man helt enkelt så att då går man in på DM och så skickar man röstmeddelanden till mig med sin egen röst där man helt enkelt berättar sin historia på vilket sätt man vill. Och ljudklippen är ju bara en minut långa, så att efter varje minut skickar man och sen klipper jag ihop det och sen så blir man featured i podden. Så vill du ha med din historia i podden, kort sagt, gå helt enkelt in på DM, skicka hur många röstmeddelanden du vill, skriv om du vill att jag gör någonting med rösten så att du inte känns igen, eller om det är okej att man hör dig som du är, eller om du vill vara anonym eller inte. Och sen så fixar jag det helt enkelt ut efter det, och sen så kanske jag tar med din historia i podden. Så att så går det till, men jag är jättetacksam för alla textmeddelanden ni skickar också, men jag läser ju redan upp massor av era historier. Så att skicka gärna i röst, det blir så mycket coolare då och bättre inlevelse.